Det är måndag och det är dags för juniorsvepet igen där vi ska prata om en viktig seger för J18. Men vi börjar med J20 som förlängde sin segersvit. Ja, J20 tog 3 segrar av 3 möjliga den gångna veckan och man började med att besegra Karlskrona med 4-0. Därefter besegrade man HV71 med 2-0 och höll 2 raka nollor där. Man avslutade igår söndag med att besegra Oskarshamn med 6-3. Och veckans 3 segrar gör att laget just nu är uppe i 8 raka segrar i J20 Nationell Södra. Assisterande tränare Linus Karlsson säger så här om lagets starka form just nu. Vår grupp mår väldigt bra. De har väldigt kul tillsammans och vi känner att vi har en buy-in på den gameplanen som vi sätter upp till varje match. Vilket gör att vi genererar vinster här. Trots att vi har rullat runt på 38 spelare nu under hösten. Fått lyfta mycket J18-killar, haft lite lån utifrån. Men fått ihop gruppen på ett bra sätt ändå. Vilket vi är väldigt stolta och glada över. Ja, det har ju varit en del rullians i truppen. Hur tacklar man det så att säga? Nej, men vi ser det som en härlig utmaning. Vårt jobb är att få upp spelare och utveckla spelare som kan spela i A-laget här. Och det är ett kvitto på att vi gör någonting bra. Även J18-coacherna gör något bra med 18-killarna som kommer upp till oss och kan leverera så pass som de har gjort. Och det är vi väldigt nöjda med. Och veckans 3 matcher, vad har du att säga om dem? Det var ett tufft matchande framförallt, så att grabbarna mår nog bra av ett uppehåll här nu. Men vi har spelat solid. Vi har verkligen hittat en trygghet i vårt spel. Framförallt defensivt där vi släpper till väldigt lite målchanser. Och sen har vi en offensiv spets i laget som gör att vi kan avgöra helt enkelt. Noterbart är att backen Sebastian Törnqvist stod för 5 poäng och forwarden Oskar Pettersson stod för 4 poäng i veckans 3 matcher. J20 är just nu uppe på en andra plats i tabellen bakom Växjö Lakers. Vi går över till J18 som spelade Skånederby den gångna veckan mot Malmö. En match som Rögle behövde vinna för att haka på lagen ovanför i tabellen. Malmö ledde med både 2-0 och 3-1, men de grönvita lyckades komma tillbaka och vinna matchen med 5-3. En som gjorde hattrick, det var Lars-Petter Ekholm som sa så här efter slutsignalen. Tycker vi gör en bra laginsats. Vi krigar på hårt och slutändan så vinner vi matchen. Du gör hattrick, 3 mål. Berätta om det. Nej, är på rätt ställe till rätt tid. Då kommer målen. Så, gött. Hur viktig seger var det här för er som lag? Nej, vi har ju inte börjat så väldigt bra. Så otroligt viktigt att vi får in den här segern och får ett bra självförtroende. Och skönt är det att slå just Malmö i en sån här match? Jag älskar att slå Malmö. Det är alltid kul med derby. Vad ska ni göra framöver här nu då för att bygga vidare på detta? Vi måste bara fortsätta med vad vi gjorde idag helt enkelt. Kriga på i varje match och så kommer vi vinna matcher för vi har ett bra lag. I och med segern ligger Rögle kvar på sin femte plats i tabellen i J18 Regional Syd. 8 poäng bakom serieledande HV71 efter 12 spelade matcher. Vi avslutar med U16 som var matchlediga den gångna veckan. Men som tidigare nämnt är laget fortsatt obesegrade den här säsongen. Man har 9 raka segrar i seriespelet och 12 raka segrar om man räknar med distriktsmästerskapen. En som har gjort det väldigt bra under säsongsinledningen är forwarden Love Gat som säger så här om lagets spel. Nej, jag tycker att vi är bra i en grupp. Vi är tillsammans. Vi gör allt tillsammans. Spela som vi ska spela. Ingen gör några egna grejer. Jag tror det är det som gör att vi är så kompakta och det är svårt att göra mål mot oss. Och du har gjort 9 mål på de 8 matcher här så här långt. Hur har det känts för egen del? Nej, det är såklart kul. Det är kul att göra mål såklart. Det är viktigt, men det är lätt när man spelar med duktiga spelare också. Och du har fått chansen lite i J18 också. Hur tycker du det har gått där? Nej, jag tycker det har gått bra. Ska försöka spela mitt spel så mycket som möjligt. Det är därför jag liksom kommer dit. Och det känns bättre för varje match. Tar du några lärdomar därifrån när du går tillbaka till U16 sen? Ja, absolut. Det är ju spelare där som har spelat mycket i Rögle. Har bra koll på grejerna. Och ger mig bra feedback, tränaren också. Så det är saker som man försöker lära dem i U16 också när man kommer tillbaka.
Och nu har ni en matchledig vecka här, ni i U16. Vad gör man på en sån vecka då? Nej, men det har varit mycket träning nu också. Första dagarna, måndag till torsdag. Sen så är det väl ledigt nu fredag, lördag, söndag. Så det är mest att ta det lugnt. Ladda upp inför nästa vecka. Framöver i veckan är det matchledigt och uppehåll för J20. Men J18 och U16 kommer att spela 2 bortamatcher vardera. J18 de kommer att ställas mot Linköping och Tingsryd. Medan U16 kommer att spela mot Linköping och Malmö Redhawks. Mer om de matcherna i nästa veckas juniorsvep. Ha det så bra så länge.